Hej och välkomna, jag heter Kenny och jag driver Kullaviks Hej och välkomna, jag heter Kenny och jag driver Surdegsgat Kullaviks lilla hantverksbageri. Rätt långt och svårt att säga det, men nu kör vi, är ni redo eller? Vi kör nu Surdegsskola på riktigt 2.0. Nu ska alla med, alla ska med nu. Nu bakar vi här. Släpp den här mystiken och det här magiska att det är så svårt att baka surdegsbröd. Det är rätt lätt faktiskt, men det är allt man kan det. Så här då va, vi börjar med surdegen och startar den och får den att funka. Det här Alla failar här. Om ni bara visste över de här 3 åren sedan jag kört den här YouTube-kanalen, hur många bilder jag har fått på Instagram när folk bara det här var inte så bra va? Nej, det var inte så bra. Eller alla kommentarer, alla som skriver att det bara jäser lite och surdegen reser sig lite och vad händer och det är så svårt. Men det är inte så jobbigt om man lyssnar nu, för att det här är sjukt enkelt om man bara gör rätt. Vi skiter i alla typ varför nu, utan nu kommer jag bara säga hur ni ska göra och så gör ni så här. Och sen när ni skriver till mig och saker och ting inte funkar, så får ni inte skriva hej, jag har kollat på en annan som säger att man ska göra så här, så gjorde jag så och så funkar inte det, varför gör det inte det? Så nu gör ni som mig och funkar inte, om ni har gjort exakt så som jag säger att ni ska göra, så är det jag som har gjort fel. Och det är mycket möjligt, för att jag är bara människa. Jag kan säga det att över de här 3 årstiden med alla som har skrivit till mig och skickat bilder, så vet jag att 95% misslyckas med sin surdeg. Ni vet inte hur ni ska hålla ordning på den. Den blir för sur, den reser sig inte. Jag säger inte att ni är dåliga, jag säger bara att ni ska lyssna och göra som jag säger. Och det är lite jobbigt att mata den så många gånger som jag säger att man ska göra den. Men gör man det så funkar allting och så får ni kalasbröd varje gång. Om ni inte orkar göra det och latar er, så får ni skylla er själva. Tyvärr är det så. Nummer 1, vad ni kan göra är att skita och göra en surdeg. För det är lite jobbigt så om man aldrig har gjort det, för man har svårt att veta vad man ska leta efter. Så då kan man komma hit och köpa en liten klick av mig. Eller bara gå till någon kompis eller någon som ni vet bakar. Ta en liten klick av den personen och så vet ni att den funkar och sen så bara matar ni på den då. Är ni med så här långt eller? Sitter ni kvar? En burk, en glasburk. Var du köpt den burken kommer någon fråga i kommentarsfältet. Jag lägger länkar till allting jag har här. Om jag inte lägger en länk här så vet jag inte vad jag köpte. Eller så har jag köpt det hos en sån stor företagsgrossist. Där jag inte orkar gå igenom månadsgamla fakturor och leta upp vad precis den artikeln. Då får ni leta själva på internet. Ni vet vad vi ska börja. Vi ska börja med att göra en surdeg. Jag kommer inte vara med er här i 7 dagar. För jag hävdar att detta tar 7 dagar. Varför tar det 7 dagar när Kenny visar hur man gör en surdeg? När jag läser någon annan så tar det bara 3 dagar. Ja, och då ska jag förklara lite varför. Nej, det ska jag inte. Det enda jag ska säga om det är för att jag säger att den tar 7 dagar. För efter 7 dagar så kan du mer eller mindre garantera att den funkar. Surdegen är känslig från början, så att den här ska vara ren, men den ska inte vara diskad med massa diskmedelsrester kvar. Så skölj ut den ordentligt med massa vatten. Vill ni vara supernoga så tar ni kokande vatten och häller här i också, så att den blir helt steril, så att det finns noll sådana här antibakteriella medel som finns i diskmedel. Det låter löjligt, men det är viktigt för att det här ska frodas bakterier och gäst i den här sen. Om det är antibakteriella diskmedelsrester kvar den här, så kommer inte de frodas speciellt bra. Vi ska bara under 7 dagar så ska vi fylla på och hålla på att skrapa ur här med 50 gram vatten och 50 gram mjöl. Vi ska använda 2 mjöler här då. Jag bestämmer att vi ska använda ekologiskt mjöl, vetemjöl special som bas, det vita basvetet, och sen så ska vi använda fullkornsråg. Så kan jag gå igenom varför sen då, men annars blir det så långt här då. Och den här så har jag blandat redan, så här är det typ 10-20% med råg och sen så är resten vanligt vitt vete special helt enkelt. Så har vi en våg som mäter i gram, det måste ni ha. Så är det med det, man måste ha lite grejer när man börjar göra detta och det är väl lite jobbigt så, men belöningen sen vet du när ni löser detta, så är det riktigt bra. 50 gram av vardera.
Jag kollar på en annan video när Kenny visar hur man ska göra surdegar. Han bara 40, undrar varför han har ändrat nu. Undrar honom, är det bättre? Det här är inte bättre, och det förra var inte sämre eller bättre heller. Det var för lätt att ta 50, det blir en större siffra. Plus att du har lite marginal sen mot det du skrapar bort och så. Vilket är lite bättre. Det kanske ni överkursare förstår, ni som sitter och kollar på detta fast ni redan kan bocka. Jag vet inte varför ni sitter och gör. Den här surdegen, för er som inte vet, är tanken med den är att den ska fyllas med luft eller gas eller koldioxid. När den jäser, det är det även som händer i ett bröd. Den blir insprängd av luft och då blir den sådär fluffig och god. Annars, om det inte finns någon luft i degen, så kommer det vara liksom en platt, kompakt pannkaka, vilket inte är så roligt. För att se helt enkelt om den här skapar gas och den här blir luftfylld, då gör du så här enkelt. Du skrapar ner allting på sidorna så att man ser vad man är. Sen är att man har ett gummiband. Sätter du det gummibandet precis där det här kladdet liksom slutar, så högt upp som det är. Ser man här, va? För detta kommer senare indikera för dig om surdegen har rest sig eller så, helt enkelt. Otroligt lätt, eller hur? På med ett lock. Om du inte har en sån här fräck burk, så kanske du har en gammal äpplemosburk, vilket funkar precis lika bra. Så var noga med att inte skruva på locket, i och med att den här producerar gas så kan burken typ explodera, i och med att det expanderar ju här inne liksom. Så bara lägg på locket, inte skruva. Dag 1 gör du så här. Dag 2 gör du exakt samma sak, fast rakt ner i den här. Så du fyller på med 50 vatten, 50 mjöl, rakt ner här igen. Blandar runt allt sammans, och då kommer vi höja gummibandet, för att då har vi ju mer gegga här nere då. Dag 3 så gör du så här. Skrapar ut typ allting, bara rakt ner i papperskorgen så här. Jättebra. Så kanske du har liksom... men vad har du? Lite skrap så på sidorna. Vi säger att vi har 5-10% kvar av originalmängden, om man säger så. Sen, vet du vad du gör då? Fyller på med 50 gram mjöl och 50 gram vatten. Skrapar. Sätter gummibandet där det ska vara. Sätter på locket. Och väntar till dag 4. Dag 4, du skrapar ur och så häller du på 50 mjöl och 50 vatten. Dag 5, gör exakt samma sak. Dag 6, så gör du detta 2 gånger om dagen. Jag skriver ett schema här, exakt hur du ska göra, och så håller du det till det bara. Man gör detta vid en specifik tidpunkt varje dag. Och det är inte så bara, oh nej, nu är klockan 20 över, så gör inte det någonting. Men det är bra att bara veta var man är någonstans, för att om man tittar på den liksom, och så kan man börja se att den reser sig, och det är det jag ska komma till då. Men dag 1 fyll på, dag 2 fyll på, dag 3 skrapa ur och fyll på, dag 4 skrapa ur och fyll på, dag 5 skrapa ur och fyll på, dag 6 så börjar du skrapa ur och fylla på morgon och kväll, dag 7 gör du exakt samma sak, skrapa ur och fyll på morgon och kväll. Och då, när du börjar fylla på nu, och skrapa ur och fylla på morgon och kväll, det är då du behöver titta på den, för att du vill se att surdegen höjer sig på ett relativt jämnt intervall. Och med det menar jag att när du har skrapat ur och fyllt på, så vill du att surdegen ska ha dubblat sig efter typ 4-6 timmar ungefär. Och har den gjort det och luktar inte äckligt, det är det vi ska hålla utkik för, att den inte luktar så här typ gamla rötna strumpor liksom. Luktar den surt, luktar den lite honungssött, allt annat, så är det gött så. Men om den luktar svinäckligt gammal röten ost liksom, så är den inte bra. Då har den inte stabiliserat sig, då är det fel bakteriekultur ändå. Så dag 6 och 7, så när du skrapar ur och matar, så behöver du inte sitta så här och sitta och kolla på den och kolla på klockan liksom. Om du kommer tillbaka efter en halv dag liksom, så ser du om plötsligt surdegen är liksom, om den plötsligt är här uppe eller till och med här uppe. Så att sen när du kommer tillbaka på kvällen för att göra om den här processen, då kan du även se kanske att den har redan varit här uppe och börjat sänka ner, för att den har liksom, den största delen är
längre ner, men så ser du att den har varit uppe på glasytan och vänt, om man säger så. Det är precis så det ska vara, det är jättenaturligt. Så är det så den sjunde dagen då, när du tittar både morgon och kväll och sen även på morgonen dag 8, att den ser att den går upp och sen så börjar den, har den gått ner när ni ska mata igen då. Och inte lukta skit, då är den färdig, då kör man liksom. Och vad gör man när man kör då? När man ska baka? Jo, då bara gör du så här igen, att du skrapar ur och så häller du på. Fast med den modifikationen då att du häller på och matar på med så mycket som du behöver. Som du ska göra, vi ska göra mitt här recept då. Så behöver vi 160 gram surdeg och då ska du ha då 80 gram mjöl och 80 gram vatten för att få 160 gram. Så då skrapar du ur här och ja, lämnar pytte lite kvar då på morgonen. Och sen så häller du på 80 av varje. Och sen efter 4-5 timmar så är surdegen förhoppningsvis dubblad. Och då kör vi. Och här är regeln då som ni ska förhålla er till. För att lyckas, om surdegen har dubblats eller till och med mer, då ska ni baka. Om surdegen inte har dubblats, så är den fortfarande liksom bara, det händer ingenting, den reses inte. Då måste ni vänta, då måste ni bara förlänga den här processen som jag har pratat om, den som är på 7 dagar. Med kanske liksom 3 dagar till eller något sånt där. För alla kommer använda olika mjöler, alla har olika varmt och olika mjöler är olika innehållsrika på de här mikroorganismerna som skapar och väcker den här naturliga gästen då. Så att det är ingen som kan säga att bara, för det kommer det ta exakt 4,5 dag. Det är helt omöjligt att säga, för att det är en naturlig, lite utdragen process detta. Så man bara måste vara lite, man måste bara vara lite uppmärksam och veta vad man ska titta efter då. Men jag har svårt att tro att det ska ta längre än 7 dagar om ni gör så som jag gör. Om ni matar en gång och sen skiter i den och inte rör den på typ 3 dagar för att ni läste någon annanstans att man kunde göra så. Och undrar varför det inte händer någonting. Då får ni skylla er själva igen. Så gör, följ mitt schema så lovar jag att det funkar. Jag kan även tillägga att det här schemat som jag har satt ihop är absolut inget magiskt schema eller magiskt surdegsrecept. Alla de här människorna som pratar om att baka surdeg pratar om exakt samma sak. Det handlar endast om att väcka den här naturliga gästen som finns naturligt i mjölet. Och det är bara det att det ska stå länge och vakna. Men det handlar om att ge mjölet, eller vad man ska säga, bra med tid innan man tillsätter nytt eller tar bort liksom sådär. Och så är det bara, jag skriver någonstans här hela schemat och jag skriver ner i beskrivningen. Och så sätter ni bara igång och gör detta. Och sen kör vi. Gött eller?